Hej och välkommen till Gravidresan. Mitt namn är Lisa Henriksson och jag är vd och grundare av Egen Tid. Och tillsammans med Yogobi har vi tagit fram den här kursen till dig som är gravid. Gravidresan är en guide som genom gravidyoga av mycket populära instruktören Cecilia Åhlin och genom tips och råd från barnmorskan Maj Wikström ger dig ett stöd genom hela graviditeten ända vägen in i förlossningen. Vi önskar att du ska känna dig trygg, sedd, få kraft och energi och känna dig påläst under denna viktiga tid i ditt liv. Med gravidresan så får du vecka för vecka information om hur ditt barn växer i magen. Du får månadsvis råd, tips och pepp från barnmorskan Maj så att du ska kunna ta väl hand om din kropp. Det hela vävs samman av specialanpassade gravidyogapass för varje graviditetsmånad. Du får ett gravidyogapass i månaden och du kan träna hur många gånger du vill. Gravidyoga är någonting som de flesta barnmorskor rekommenderar att man ska göra under graviditeten. Och vårt tips är att du tränar så ofta som möjligt, för vi har sett att bara en liten stund av dagen gör under för din hälsa. Men det är viktigt att du lyssnar på vad som funkar för dig. Kanske är du en person som gillar att ha rutin och vill yoga samma tid varje dag. Eller kanske är du den som tränar när andan faller på. Det viktigaste är att du hittar det som fungerar för dig och att du tar hand om dig. Tack för att du är här och varmt välkommen till Gravidresan.